Hey, nu vill jag visa hur Bevel fungerar i 3D Studio Max. För att illustrera hur Bevel fungerar kommer jag att rita enkla linjer. Och då börjar jag med ett av viewport. Sen går man till kontrollpanelen. Jag klickar på Shapes och sen väljer jag enkla rektangel. Så jag ritar valfri storlek på en rektangel först och främst. Det är typ 2D-linje som ni ser just nu. Den ligger på en konstruktionsplan. Jag ser också den i front och left viewport. Sen då jag högerklickar på högra musknapp för att avsluta ritande av rektangel och konverterar omgående linje till editable spline. Man kan högerklicka på linje och välja convert to editable spline. Varför gör jag det? För att jag vill ommodifiera rektangel med vertexar bland annat för att markera vissa vertexar och sen typ offossa eller avrunda dem. Eller helt enkelt flytta på dem. Så först och främst om man skapade ett sådant objekt så går man till Modify-fliken. Där ligger just nu min linje som heter Editable Spline. Och sen från Modify-list lägger man på ett objekt egenskap Bevel. Då ser ni just nu, jag skapade väldigt platt föremål. Jag kan visa den med lite mörkare färger så. Och sen jag trycker också på funktionstangent F4 för att se kanter till objekt. Eftersom den är platt objekt på grund av det att jag har inte hanterat de egenskaper, de parametrar som är kopplade till Bevel. Och den består av tre olika nivåer, level 1, 2 och 3. Så om jag flyttar mus på sådana små pilar högre om inmätningsruta på high 1. Jag kan välja valfri höjd eller jag kan också skriva en siffra. Så jag skriver 5 cm. Då ser man att på level 1 jag hissade upp objekt 5 cm från en grundnivå. Och sen jag väljer om jag vill offossa på undersidan objekt så väljer jag outline. Jag skriver lika mycket, alltså jag skriver 5 cm. Då ser man också att mina polygoner, de lutar 45 grader. Alltså man kan se den här också. Så då har man level 1 och sen höjden ligger på 5 cm och outline ligger också på 5 cm där. Sen då, man bör markera level 2 och sen väljer jag valfri höjd på den så jag skriver 20 cm. Då har jag just nu level 2 och sen jag skriver inte outline på den. Man går till level 3 och sen på level 3 skriver jag på höjden lika mycket som på level 1, alltså 5 cm. Och sen när man vill avfasa tillbaka objekt, då skriver man outline fast med negativt värde. Så jag skriver minus 5 cm och trycker på enter. Som man ser just nu, man skapade enkel låda som bygger på rektangel. Och sen den är avfasad också. Så, min objekt består av level 1, det är den. Level 2, det är den. Och sen level 3, det är den sista. Och de parametrar kan man lista ut genom att titta på parametrarna i Editable, genom att markera bevel och sen titta på alla parametrar som är kopplade till markerat egenskap som ligger ovanpå linjen. Sen då, vill man modifiera konturlinje, alltså rektangel, då går man tillbaka till Editable Spline. Så för närvarande jag släckte lite grann, jag släckte bevel. Och sen jag väljer vertex. Då kan man markera till exempel en vertex eller flera vertex. I sådana fall jag vill markera två motsatta vertexar som ligger tvärs över hela rektangeln. Så jag trycker på Ctrl och markerar de två. Och sen väljer jag från meny som hör till vertex. Egenskap chamfer för att avfasa dem. Så jag håller ner vänster musknappen och man kan göra en avfasning. Om man stänger chamfer och går man tillbaka från vertex till Editable Spline och sen till bevel. Då ser jag just nu att jag fick en avfasning som påverkar också tredje objekt. Sen då, jag går tillbaka till mina vertexer. Jag kan göra direkt hopp till vertex. Och sen markerar jag den vertex och den. Och sen väljer jag från meny egenskap filet avrunda. Så jag kan avrunda just nu dem sådär. Så jag kan välja valfri diameter eller radie på avrundningen. Sen högerklickar man. Man går från vertex till editable spline och sen till bevlat objekt. Då ser ni just nu man skapade följande objekt. De delningar som man ser också på avrundat linje, de bildas efter antal steps man har i spline. Så kom ihåg att mellan två vertexar, om man zoomar på
till Kitnera på objekt som när de två vertexar bildar såna små segments som kanske inte är synliga just nu, men om jag skulle välja lite större format för skärmen så ser man väldigt tydligt att det finns såna små, små korta raka linjer. De steps, så kallade steps, finner man i interpolation. Så vill man att den ska vara lite mjukare, då väljer man större antal steps. Jag skriver 12 steps, trycker på enter. Så när man går tillbaka från vertex till bevel och tittar man på objekt, då har man 12 sådana delningar, 12 segmenteringar som bildas efter antal steps på ett objekt. Om man tittar på de raka delar av linje, man behöver inte dela dem till antal steps. Alltså de finns men de är raka, så därför skapas inte delningar på höjden på ett objekt. Bara om man skapar en kurvatur på en linje, alltså där på något sätt, då skapas sådana delningar som tillämpas på en tredje objekt. Sen då, vill man exempelvis fasa ut ett hål i mitten, då ritar man först och främst en cirkel. Så jag går tillbaka till skapa-fliken, man väljer cirkel och sen ritar jag ungefär i mitten en liten cirkel. Alltså inte större än objekt, så jag visar just nu underifrån. Det ligger min 2D-linje under tredje objekt. Alltså här ser man cirkel. Man kan inte på något sätt sammanfoga 2D-linje och tredje objekt. Man måste först och främst gå till huvudobjekt, alltså den som har bevel på sig. Jag går till Modify och sen man klättrar ner från bevel till Editable Spline. För att i Editable Spline det finns verktyg som gör att jag kan koppla samman 2D-linje. I sådana fall, eftersom jag valde Editable Spline, så jag väljer egenskap Attach. Och sen attachar jag cirkel till huvudkontur. Så jag stänger av attach med högerklick. Sen går jag tillbaka till bevel. Då får jag ganska fin rund hål i mitten. Det här hålet kan man flytta också såklart. För att det räcker bara att jag går tillbaka till linje. Och sen väljer jag spline istället för vertex. Och sen markerar jag en spline. Då kan jag flytta den till valfri plats. Så vill jag justera den så jag kan flytta den till exempel upp till vänstra hörnet. Sen stänger jag spline och jag går tillbaka till bevel. Så då ligger hålet på den här platsen. Vill man skapa dubbla sådana cirklar inuti en platta så går man tillbaka till spline. Den linje, den sublinje som kallas spline är markerad fortfarande. Så jag flyttar mus bara på den gula plattan. Om jag ser att det finns en vit hårkors så håller jag ner shift, vänstra musknappen och jag drar kopian till andra sidan. Jag släpper vänstra musknappen, jag släpper shiften. Då är det en kopia. Och då just nu jag hanterar en linje som består av tre splines. Sen när jag går tillbaka från spline till bevel, då får jag objekt på följande, som är byggt på följande sätt. Som min tredje objekt kan man påverka på två olika sätt. Antingen jag kan modifiera konturlinje som jag ritade på skrivbordet, alltså på en konstruktionsplan uppifrån i Dog Viewport. Eller genom att välja olika typer av värden på bevel. Så att jag kan skapa en bevelat objekt på det sättet. Det finns bara tre enkla nivåer. Man kan också utforska lite grann de andra egenskaper under parametrar som är kopplade till bevel. Men jag återkommer till det lite senare. Tack!